alle. På gilla hög och flow för det är inte så man. Vi kan ta en fys i min land i Wakanda. Västerås stil är det inte för alla. Kasta tillbaka, kasta tillbaka. Kasta göttet tillbaka och så luta tillbaka. Luta tillbaka, sen du kasta tillbaka. Kasta tillbaka. Från början i min ort jag var där och hade. Hade prima som vi hade i pay. Den som floppar no no way. Ringer mig nu det är too late. Ge mig 50 sen vi kanske okej. Kom i själv hon vill lämna med mig. Bounce, ba ba bounce. Ba ba bounce, ba ba bounce. Jag och grabbarna med några åra. Ba ba ba. Hämta kava sen vi skåla skåla. Ba ba ba. Fickorna på anabola. Ba ba ba. Så jag flexar höjer ögonfrånan. Och så den är för mig. Inte för alla. Hon gillar hur jag flow för det är inte så man. Jag tar en fys i min land i Wakanda. Västerås stil är det inte för alla. Kasta tillbaka, kasta tillbaka. Kasta göttet tillbaka och så luta tillbaka. Luta tillbaka, sen du kasta tillbaka. Kasta tillbaka. Sen du kasta tillbaka. Kasta tillbaka. Telefonen kommer snurra hela natten. Gary hon vill flyga, jag kan ta dig till galaxen. Vi tar bakvägen för jag känner ändå vakten. Ta dig till en annan värld, oj. Ingen vill bli här, oj. Ta dig till en annan värld, oj. Ingen vill bli här, oj. Jag och grabbarna med några åra. Hämta kava sen vi skåla skåla. Fickorna på anabola. Så jag flexar höjer ögonfrånan. Och så den är för mig. Inte för alla. Hon gillar hur jag flow för det är inte så man. Vi kan ta en fys i min land i Wakanda. Västerås stil är det inte för alla. Kasta tillbaka, kasta tillbaka. Kasta göttet tillbaka och så luta tillbaka. Luta tillbaka, sen du kasta tillbaka. Kasta tillbaka. Sen du kasta tillbaka. Kasta tillbaka.